Hej allihopa. Jag vet att ni sitter och väntar på tjockisvloggen nu, men tjockisvlogg blir det inte. Däremot så blir det en mobilvlogg idag. För igår kväll så fick jag nämligen uppdateringen till min telefon som var 4.2, och jag tänkte berätta lite grann och visa lite grann vad den har för någonting. Så idag blir det mobilvlogg, ingen tjockisvlogg alltså. Eftersom Android 4.2, det är en liten uppdaterad version av Jelly Bean kan man säga, med lite nya funktioner, har släppts nu när Nexus 4, LG Nexus 4 släppts, så släpps den samtidigt. Nu har den även kommit till Google Nexus, och uppdateringen har nu kommit till Jakku. Det kommer nog dröja ett tag innan de svenska Nexus-telefonerna kommer få det här. Men till dess så kan jag bjuda lite på hur det ser ut. Det mest markanta i början absolut som man kan se är lockscreenen. Som ni ser så lyser det upp två stycken saker på kanterna här. Vilket betyder, och klockan är också annorlunda som ni ser där uppe. En annan sak som de har tagit bort just här på första lockscreenen är att förut när man tryckte ner lock här så hade man ett alternativ att gå till antingen till kameran här eller låsa upp mobilen. Det har försvunnit, för nu finns det ingen kamera på den här sidan. Som ni också såg så lyser det upp på kanterna, vilket betyder att du kan sätta widgets direkt på lockscreenen. Så du kan komma åt genom att skjuta den här åt sidan. Så har vi mail här först till exempel. Och så kan du sätta en till. Så där ser det ut när man inte har någon. Så om vi trycker här så kan vi se vad det finns att välja mellan. Det finns meddelanden, message, och så finns det Gmail, klocka och kalender. Går man däremot åt andra hållet så kommer man direkt till en genväg för kamera. Kameran har också fått sin upphoppning, och det ska vi kolla på om ett litet tag. När man väl kommer in på menyn så ser man inte speciellt stor skillnad. Man ser lite grafiska grejer, som de här, vad heter det, mappcirklarna ser lite annorlunda ut. Och jag kan tycka att en liten förbättring på det mesta grafiska. Lite grann, inte mycket, men. Som vanligt så har vi naturligtvis notifieringsfältet här uppe som just nu är tomt för mig. Men om man drar ner notifieringsfältet med två fingrar så kommer man till snabbval som man kan stänga av till exempel. Vi har airplane mode här, du har alarm där, sen har du ju bluetooth, wifi on off. Här ser du hur mycket service du har, och brightness och settings, och sen min egen kontaktinformation där. Den kan du också ändra om du trycker på den här, så kommer du olika om man inte känner för att dra ner med två, utan man här är redan där inne. Ni som också har fått den här, nu har jag redan aktiverat det här, men på vanliga Android tidigare så har det funnits ett alternativ som heter utvecklingsalternativ. Ni ser här, development options heter det på min. Den kommer inte att finnas när ni startar upp er telefon med 4.2. Hur ni får fram den är att ni klickar ganska många gånger på about phone här, så kommer ni in till den här, och så går ni längst ner där det står build number. Klickar ni på den, nu kommer det stå att jag behöver inte göra det för jag har redan aktiverat den. Men ni ska klicka ett par gånger på den så, och då kommer den att räkna ner, och sen så kommer den att aktivera utvecklarläget här. Och utvecklarläget har ju en massa roliga grejer som man kan liksom ställa in. Show touches till exempel, där man kan se vart man rör någonstans och sånt. Som jag har kunnat hitta hittills. Vi ska ta en titt på kameran. Kameran har bytt ikon och ser ut så där nu. Så går jag in på kameran, så ser vi att den ser ut så här. Just nu så har jag ingenting bakom, men om jag lyfter upp den lite så kanske vi kan se lite så här bara. Kameran har ju fått ett nytt utseende som ni ser. Där har ni den nya fokusringen som fokuserar då vart du trycker på skärmen. Och nu har jag bordet väldigt nära här, så den kommer förmodligen inte få fokus på ett enda ställe eftersom den är så nära. Vad som mer är nytt är den här lilla optionsringen som är där. Plus att vi har här, alltså den har fått ett mer cleanare utseende kan man tycka. Man kan även ändra options genom att trycka direkt på skärmen, så kommer upp en sån där ring. Och här kan du välja autobalans till exempel, och sen gå vidare och välja så. Eller blixt, av, på, tillbaka. Eller här byta om du ska byta kamera. Och här har du ju vitbalansgrejen. Så, sen har de även fått lite nytt här ska vi se. Det här är de olika moden du kan skjuta i. Du har kamera vanligt längst ner. Du har film, panorama och den nya spare photo tror jag det heter. Eller liknande. Vi kan gå in på video, för det var en sak som jag tänkte visa på video. Video ser ut som följer och har de här alternativen. Det är alltså vitbalans här. Sen har vi blixt av och på. Och sen har vi fram och bak kamera. Men på inställningarna här så kan du som sagt bara sätta på timelapse, video quality och
store location. De har alltså tagit bort de här effekterna med stora ögon och stora munnar och så. Och det tycker jag är lite tråkigt. Jag använder det inte supermycket, men när jag använde det så tyckte jag att det var sjukt kul. Och folk runt omkring mig tyckte också att det var sjukt roligt att titta på. Och sen har vi här nya spare photo. Som ser ut så här. Jag ska visa lite hur det funkar. Här ser vi vårt fina kontor. Och nu ska jag visa hur spare photo funkar. Det kommer en liten prick. Och sen gäller att man håller den där en liten stund så kommer det igång. Sen väljer du vilket håll du går åt. Och sätter den i mitten. Så kan du gå åt vilket håll du vill. Det kommer upp en liten prick som säger... Den ska du ha i mitten och då tar den ett kort. Och så där kan du göra ett helt, du kan göra det här helt runt om dig. Vi kan ta så där så länge. Och så trycker du på stopp. Där. Och så åker den åt sidan. Sen kan du se när den arbetar. Här ska vi se. Om du drar den här åt kanten så. Så kan du se när den arbetar här nere. Preparing panorama. Här håller den på och stitchar ihop dem. Så ni ser, så ser ni kanterna och så på kortet nu. Men när den här är klar så kommer ni inte kunna se på kanterna på kortet. Ja, om det inte är väldigt dåligt gjort. Men ni kommer se skillnaden här. Nu är den nästan klar. Då kommer kortet bytas ut mot det riktiga kortet. Det här är bara en preview så att säga. En liten stund att göra med. Du kan göra andra saker medan det här håller på. Så du behöver inte vara där inne. Här ser vi det riktiga kortet. Sen har vi här en spare-knapp. Trycker man på den så kommer man komma in i det läget där man kan titta på den. Och då visar den runt här först. Och nu ser vi att det var inte så himla bra kort för att jag, ja, vi ser. Jag bryts på vissa ställen sådär. Men jag tycker den funkar riktigt bra faktiskt för att vara... Du kan köra det här runt om alltså. Jag tycker det funkar riktigt bra ändå. Det här varit inte så bra för jag sitter bakom min kamera så det var svårt att styra, men jag ska ge ett litet tips när det gäller det här. Om ni ska ta ett kort, se till att när ni vrider kameran, att ni vrider kameran så och inte så liksom flyttar hela, utan att ni står på ett ställe, vrider kameran ungefär som att ni tittar liksom. Försök att inte vrida hela kroppen utan bara själva kameran med handen. Då kommer ni få bättre bilder med det här. Utan man försöker ha kameran, tänk dig att den är som på en axel som sitter still. Så försök inte för mycket framåt och bakåt eller åt sidan, utan liksom bara vrid på telefonen. Så borde ni få ett bättre resultat. Ett litet tips. En annan dum sak som jag tycker de har gjort på kameran, det är att förut när man tog ett kort och drog den åt sidan så kan man ju se vad man har tagit för kort. Här ser man även att det är spear. Så då kan man dra åt sidan. Vill man inte ha kortet så sveper man upp och ner och då är det borta. Sen kan man ta undo här om man ångrar sig. Det funkar jättebra när man håller kameran så här. Men håller du kameran åt det här hållet så... Då blir det problem. Tar du ett kort, jättebra, men du kan... Jo, det kunde jag visst göra. Okej, ja jag kunde göra det. Jag har haft problem för jag har försökt dra här ute och då har det inte funkat. Och då har jag kommit in i Google Now som för övrigt har fått en bra uppdatering. Men då var det inget problem alltså. Det gäller bara att man inte drar för långt ut. Man ska alltså dra här. Där ska man dra. Okej, ja. Nu lär man sig något nytt. Intressant. Som sagt. En annan uppdatering som Google har satt in i 4.2 är dess skrivbord. Dock så är det ett litet knepigt grej. Att om jag byter skrivbord här och så sätter jag Swedish keyboard. Keyboard. Svenskt tangentbord som ni ser här. Så ser det som vanligt ut ungefär. Det är skönt att skriva med, men det ser ungefär vanligt ut. Dock går jag nu in på, väljer ett engelskt skrivbord, så har vi det här nya swipe-liknande som de har på sitt... Jag tycker det är konstigt att vi inte har fått det på svenska versionen. Det är konstigt, jag vet inte om det är någonting som är
specifikt för just amerikanerna. Men man kan alltså dra och skriva sina ord. Och det finns tredjepartsskrivbord som gör samma sak. Kul att Android, Google känner att det är någonting som är bra och liksom satsa på. Men jag tycker det är som en liten orm. Det är lite fint. Det var väl det som jag tänkte ta i uppdateringsväg. Det har kommit massa nyheter annat bakom huvuden också. Men det här är de mest som jag använder mest, kan man säga. Glöm inte att prenumerera på Gurgas.